Budord 3. Du ska ha backslick. Hår utan styrsel är mänskligt förfall. Tänk bara på hur det gick för en gång så stora män som Hitler och Gordon Gekko när de väl förlorar kontrollen över sina frisyrer. Goddag lärjungar, jag är Messiah Hallberg, er frälsare. Som ni säkert förstår så älskar kvinnor Messiah Hallberg. De kan inte få nog, de allra flesta i alla fall. Men det finns också de som... Det finns också de som är så svårt sjuka att de inte ens kan unna sig och känna sexuell njutning från mig. Och därför blir min goda gärning idag att gå ut och hjälpa dessa människor till en bättre tillvaro. Det finns många kvinnor där ute som har väldigt dåligt självförtroende. Och nu står vi här på Sveavägen i Stockholm utanför de kvinnornas högborg. Och jag går in och ser om jag kan göra en god gärning för någon eller några av dem. Carlos, stå inte och dröm här. Skynda på. Av alla svarta killar får jag tag i den enda som är långsam. Nu ska vi se, Carlos, om du tar och stoppar två stycken här som jag tror. Goddag, Messiah Hallberg heter jag. Hej. Är ni så kallade lesbianer? Oj, du behöver inte... Vi är flator, ja. Ni är flator? Mm. Jag älskar lesbianer. Messiah Hallberg älskar lesbianer. Jag älskar allt som lesbianer står för. Ni är ute och kämpar mot AIDS. Jag älskar alla era filmer. Okay. Maud Olofsson står jag inte ut med i för sig. Men alla andra älskar jag. Okej, och jag förstår, ni är lesbianer. Men nu kommer en liten fin historia. All right, jag hade en liten chihuahua en gång i tiden. Ni vet, en sån liten hund. Så, en kvinnohund. Hon begav sig in i hundgårdarna. Försökte bjäbba till manliga vovarna. Ingen lyssnade, hon bara en liten kvinna. Så hon bestämde sig för bara hänga med kvinnor från och med då. Är det lite så det är för er också? Nej, men det här är... Jag förstår att ni har bråttom till någon Alcazar-spelning någonstans. Men om vi lugnar ner oss... Låt oss vara. Ja, en sekund. Det tar en minut. Idiot. Nej. Inte det språket. Försöka hålla det här på en städad och heterosexuell nivå. Vi ska inte dansa loss riktigt än. Nu tar vi lugna ner oss. Så, jag förstår hur ni känner det. Okej, Carlos, det verkar vara lugnt. Ni har dåligt självförtroende. Ni vaknar varje morgon och tänker, åh nej, ska jag verkligen behöva gå ut och visa upp min kropp för massa män som ändå bara dömer mig och föraktar mig och avfärdar mig. Nej, vi umgås bara med kvinnor. Det jag kan göra för er är att jag har numret till en bra plastikkirurg. Jag har numret till en stylist som kanske tar bara några skräpisar som ni kan slänga på honom. Så att till och med ni kan se bra ut och kanske få umgås lite med oss män. Alltså, vet du, du har ju stora problem. Det är inte som att du kan så att säga, få ner och mumsa på min heliga graal. Däremot så kan Carlos här ställa upp. Han ser inte mycket ut för världen, men han är en bra... Släpp henne lite! Carlos. Hörs jag? Nej, jag blöder jag. Jag sa till dig att de kunde bli aggressiva. Ja. De är snabba. De är kända för att snabba. Du ser mitt hår ser ut, Carlos. Ja, jag vet det. Rör mig inte. Nu är det så här att jag ringer min polare Borg. Jag ber om lite pengar så att plastikkirurgerna kan gå in redan på BB och hindra de här fula flickabarnen. Om de någonsin tar sig ut i världen. Det blir min goda gärning till er, kära flock. Du ser min frisyr ser ut, va? Ja, den ser för jävligt. Kan du gå och höra i alla fall om de har en kam eller någonting?